Hej igen. Hello. Välkomna till podd nummer 4. Jens och Jennys podd som det heter än så länge. Eftersom vi aldrig får någon. Den kommer att heta det, tror jag. Jens och Jennys podcast heter det. Podcast. Jag ska bara kolla vart jag får. Så nu är det satt. Jens och Jennys podcast. Mm. Idag så har vi med oss en mycket trevlig gäst. Jättetrevlig faktiskt. Mm, en gäst vi båda tycker väldigt mycket om. Ja. Respekterar och älskar faktiskt. Ja. Ja, så är det. Det kommer vi inte säga om alla våra gäster. Nej. Nej. För då skulle vi ljuga. Det här är alltså våran pappa, Christer Wistbacka, som är här idag. Ska vi beskriva våran pappa, tycker jag. Du får ta det lite soft här så länge. Medan min värme i maten fördelar sig. Jobbigt med mikromat. Beskriv honom med... Ja, vi tar alfabetet. A. Ett ord som är på A då. Eller mening. Oj då. Jag vet, det blir lite svårt. Vi gör det lätt för oss. Ja. A. Okej, jag får snå. Allmänbildad. Bra. B. Då kunde jag nästan säga bra. Men det blir ju jättetråkigt. B. Befattningshavare före detta. Ja. Ja, men va? Ja. Ja. C. C. Det här var det lättaste vi har gjort. Ja, jag vet. Jag tycker det är roligt. Du får hjälpa oss om du tycker att vi missar något. Vad är du på C? Cirkusbesökare. Jag har varit på cirkus. Ja, men. Ja. Du missar ett avsnitt av Arkivex. Mycket irriterande. Ja. Jag var på cirkus en gång mer och då åt en kamel på min tröja. Ja. Eller en dromedar. Ja. Mm. Han pussar dig, tror jag. Han pussar mig. Han blev kär i mig. Sånt händer. Det var på C. D. D. Driftig. Oh, mycket snyggt. E. Erfaren. F. Fader. Oh, shit. Vad bra. G. Gammal. Vad har vi? G. Okej då. O. H. Han. Han är en han. Mm. I. Intensiv. Nej. Intelligent. Intelligent var bättre än intensiv. J. Mm. Jättebra. Han är jätte-J. Jätte-J. K. Johannes Dalare. Johannes Dalare. Mm-hmm. Bra där. K. Kul. Mm. Nej. No. Kul skulle jag inte säga. Inte kul som är liksom... Okay. Kramig! Ja. Han kramas hårt. Och gärna. Och gärna. Bra. L. Lat. Lat. Så det är det jag har hjälpt ifrån. Mm-hmm. Lat. Nej, men du är väl verkligen nej, det är inte lat. Det skulle man ju aldrig säga om dig. Listig. Mm-hmm. Mm. Mästerlig. Mm. En noga. Nej, inte alls. Näpen. Näpen. Nej. Jag kollar, men nej. Nej, sa jag. Nej. O. Mm. Det blev för svårt. Då får man säga pass. Om man inte... Osund. Det stämmer. Osund. Ja, just det. Men det hade man ju kunnat säga att det blev framför mycket. Bredvid mycket. Om man inte säger något inom 3 sekunder så är det pass. Okej. P. P. Pass. Q. Pass. R. Rättvis. Det kan man väl säga att han är. Ja. Det tycker
jag har aldrig upplevt något annat. Nej. S. Snäll. Ja, det är det verkligen. Mm. T. Trogen. Mm. U. Underfundig. Där satt den. Mycket bra. V. Virtuos. På vad då? Det framgår inte riktigt. Det är lite luddigt. W. Vispacka. Jag måste gå igenom nästan hela alfabetet innan jag kan säga nästa bokstav. Det är jättejobbigt. X. Pass. Ja, xenofob, det är du inte. Y. Inte ytlig. Yrväder. Nej. Pass. Yr. Ja! Idag är han yr. Idag är han yr. Z. Zebra. Kunnig. Ja. Se skillnad på näst och zebra. Mm, det är mycket bra zebra kunnig. Åh. Åh, vad fin han är. Ärlig. Stravingåkersbo. Det var det. Det är du i ett nätskal. Och med det tackar vi för oss. Nej, det är sant. Jag hoppade över en bok. Vilken då? M. Ja, det gjorde du. Ja, men nej, för på M så tänkte jag mamma man. Ja, men det sa du aldrig. Vad sa du då? Jag sa ingenting. Jag hoppade över den. Ja, det var med flit. Mm. Tänkte du på något särskilt då? Vill du ha ett M? Nej, det är nej. Mogen. Mästerlig. Jag vet vad ni skulle säga. Ja, för jag har sagt mästerlig och mogen. Mm. Modig. Modig. Markant modig och mästerlig och moderlig. Och jag förstår att det var helt opartiska omdömen. Helt allting. Ja. Ja. Nu är det så här att som du ser, vi har ju mat. Mm. Mm. Och därför är det så himla lägligt att du har med dig böcker. Jaha. Som du kan prata om medan vi slafsar färdigt. Jaha. Du kan bara, vi kommer att komma med inlägg ändå. Jaja. Men som du får valfri av dina två bokrar som du har med dig. Får du språka så. Mm. Mm. Jo, ni bad mig att jag skulle ta med två böcker. Mm. Och det gjorde jag. Båda är lite, den handlar om lite historia på sitt sätt. Men det här är nog, måste vara, en av världens bästa böcker. Fast den är inte jobbig att läsa, för den är väldigt underhållande. Och man vill dra ut på den för att man vill aldrig att den ska ta slut. Och jag har verkligen dragit ut på den, jag är inte klar än, jag har det på i 2 år. Mm. Underbart. Jag har den. Men det är... Läser ungefär 50 sidor och sen läser jag ett par andra böcker emellan för att koppla av. Liksom. I see. Men den här handlar om livet i Östberlin och åren innan muren föll. Och den heter? Tornet heter den, och skriven av en som heter Ove Tellkamp. Och det är en fantastisk bok. Den beskriver väldigt ingående livet i Östberlin. Hos ett antal människor som man föreställde sig att det var. Folk gick omkring och var rädda för varandra. De, författarna är ju mästerlig på sarkasmer också. De strör sarkasmer omkring sig om regimen och politiken och så vidare. Men de aktar sig väldigt noga för att göra det i vissa läger, för man vet aldrig, grannen kan vara en angivare. Ja. Oh. Och i skolan till exempel fick man passa sig också. Mm. Killen som är centralgestalt i den här boken, han vägrar liksom att anpassa sig och skriva uppsatser till regimens ära. Så han fick ju göra lumpen i 4 år. Och det var inte vilken militär tjänstgöring som helst, det beskriver han också väldigt ingående. Det får man läsa om i form av hans brev hem till föräldrarna. Ja, var det hemskt? Eller... Ja, bra tompenarins på Lundsberg. Det här var mycket värre liksom. Mm. Om 4 år. Mm. Det var liksom nollning i 4 år. Usch, vad trevligt. Jo, jag har hört men det är en... Det är faktiskt en väldigt, deras penalism. Ja, det är faktiskt en väldigt trevlig bok att läsa ändå. För den är väldigt välskriven och översättningen tycker jag också... väldigt bra. Ibland när man läser översatta böcker kan de vara väldigt bra och så är det så konstigt. Dålig språk i översättningen som man irriterar, men så är det inte. Bra.
Det här är också en historisk roman. Den är alldeles nyutkommen. Mm. Och han heter Hägrin 38. Och den handlar alltså om stämningarna i Helsingfors 1938. Mm-hmm. Och det var ju liksom lite otäckt. Och det var lite, men väldigt otäckt och väldigt knepiga stämningar. Och det handlar, den beskriver också på ett sånt sätt så att man får för sig att det var precis så här det var. Mm. Den skriver jag en av mina favoritförfattare, Kjell Westö, som ja, han har skrivit ett antal sådana här historiska böcker förut som handlar om, framförallt då om Helsingfors. Mm. Just det, och det är inte konstigt att du gillar lite sådana också, Finlands relaterat. Just det. Finlandssvenskt relaterat. Mm. Eftersom du född där. Mm. Eller har det med det att göra, tror du? Ja, det kan det ha. Det är, alltså de här berättelserna är ju väldigt lika, eller jag känner igen väldigt mycket av det från vad mina föräldrar har berättat och så. Mm. Och sen, men just Westös böcker, de är ju, där känner man så väl igen miljöerna i Helsingfors också. Mm. För att det var en period på, ja, mellan 70-80-talet när mamma och jag hade för oss att vi skulle vara i Helsingfors några dagar varje sommar. Mm. Och så att vi har gått omkring mycket där och så. Så det är väldigt väldigt i miljöerna. Men för att när jag var liten, då känns det som att vi var i Helsingfors jämt. Ja, det nu var kan det varje sommar. Det var därför, för ibland hittar man ju på också. Mm. Ja. Men sen så slutade vi med det. Varför slutade ni med det? Det var väl trevligt? Det var trevligt, men då började det något annat som jag inte kommer ihåg. Vad gjorde varje år? Sommarstuga kanske? Nej. Jo, det var jo. Det var det nog också. Men jag kommer inte ihåg riktigt varför jag slutade. Men du var också där jämt när du var liten? Eller var? Nej. De tog inte med dig. Det var med farfar och farmor. Jag var med farfar och farmor. Vi åkte till sommarstugan hos farfar och farmor. Ja. Jo, jag var med farfar och farmor. Och jag fick vara med. Ja. Mm. Vad roligt för mig. Och roligt för er också. Att vara hos farfar och farmor. Farfar och farmor. Mm. Mm. Och sen så har vi ju ett tema idag. Tror vi i alla fall. Och det var... Mediakritik. Mediakritik. Yes. Och varför? Det var du hade det som förslag. Mm. Mm. Varför? Jo, när jag gick i pension för 2 år sedan. Mm. Ja, egentligen är det bara 2 år sedan, för att det var lite längre, men formellt gick i pension för ungefär 2 år sedan. Mm. Och då bestämde jag mig för att jag skulle inte ägna mig åt att kritisera medier och sånt överhuvudtaget. Jag skulle aldrig säga någonting. Nej. Men nu har jag tröttnat på att inte säga någonting. Mm. Så nu hade jag då liksom bestämt att då kan jag säga någonting. Det lät logiskt, en logisk kedja där faktiskt. Vad är det du känner att du vill säga då? Detta någonting? Jag är ju, jag betraktar så jag visar då, det är nog säkert rätt också, som hopplöst gammalmodig när det gäller sånt här. Dinosaur har du kallat. Ja, ungefär så. Det är ju jättegammalt. Ja, visst, precis. Men jag tycker att det är väldigt tråkigt. Jag tror att det på lång sikt, jag tror det kommer på lång sikt att bli ett problem. Att det i Sverige inte, nästan inte finns några få, bara några få publicister kvar. Alltså som verkligen... Nej, men då publicister, alltså du menar som tryckta tidningar? Nej, det har inte med, det har inte med formen på det sättet att göra. Utan folk som... analyserar läget, beskriver hur saker och ting är och som ser bakom det som man tror att man ser. Mm. Och analyserar läget och så vidare. Ja, för man läser dagens tidningar, då är det bara lätta direkt översätta svaller saker som skrivs i tidningarna. Till exempel så ägnar man sig åt att tajla om folk. Och det, jag förstår inte. De klagar över, vilket är sant också, de har väldigt lite resurser. Särskilt tidningarna har det jättesvårt, jättetufft ekonomiskt. Mm. Men samtidigt då som man klagar över att man inte har några resurser, så kan man slösa både arbete och papper på sånt som
finns i hur mycket som helst i veckotidningar. Men handlar inte det också om överlevnad? Att ifall de skriver det här som du säger, då är det inte så många som köper tidningen. Flera köper tidningen om de gör ja, style om det grejer. Det handlar ju kanske om det. De tror att det handlar om det. Jag tror att de på lång sikt så tror jag att de förlorar på det. Mm. För att man vill ju ändå ha valuta för pengarna så att säga. Ja. Ja. Och sen så känns det väl de som att ja, hela mänskligheten kommer att förlora på det i långa loppet. Problemet är att dagens ungdomar som nio ännu gör lär sig att inte läsa tidningar och att inte ta reda på saker och ting. Jag menar, journalistik är ju någonting annat. Människor tror att okej, vi kan ju ta reda på det här själva. Och det är visserligen sant. Mm. Men bara till en viss, det är bara delvis sant. Därför att journalister är ju tränade och på att göra just att leta fram det som är relevant. Och att leta fram det som läsare och tittare och vad det är för någonting ännu inte vet att de vill veta. Mm. Ja. Sånt tar ju nästan ingenting idag. Nej. Det är mest yta och luft. Ja. Och det är väl också för att det går så himla snabbt och är så himla lätt för vem som helst att lägga ut vad som helst och göra alltså på nätet. Och det, det är en sak jag ser. Det må väl vara upp till var och en att göra det om man nu vill utlämna sig på det sättet. Det kan man få göra. Men man ska inte förväxla det och tro att det där är någonting som är journalistik eller istället för journalistik. För det är någonting annat. Visst har jag redan pratat om cirkuselefanten i våran podd. Inte elefanten, du har pratat om kameler som pussar. Ja, men det är tidigt. Nej, det är elefanten med barnet som gick fram till elefanten. Nej, nej, just det, för det var en annan grej. Ja. Men det här på Facebook, det här inlägget om när det var en bild på en elefant som låg ner på marken. Och det var den var fastbunden, såg man. Och folk satt runt omkring och satt hukad så här. Och till den bilden så stod det så här, varning, varning, gå inte på Circus Maximums föreställningar. Mm. För där plågar de, torterar sina elefanter och bla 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 och har sig. Och det här, det delades, jag har inte pratat, då gör jag det nu. Mm. För det känns ganska så. Det har väl mer med källkritik att göra enbart kanske. Men då i alla fall, denna nyhet, bland annat att det är någonting som engagerar så väldigt. När det däremot kommer ett inlägg som berör någonting som kanske är verkligt. Elefanter är jätteviktigt. Mm. Men om det handlar om människor och det kan vara lite djupare svårare, det läses kanske inte ens. Medan det här inlägget genast delades av tusentals människor. Och alla, och med många upprörda kommentarer också, att jag ska aldrig gå på Circus Maximum igen och jag ska aldrig blubblubblubblub. Och bland annat två av mina vänner på Facebook delade det här direkt också och sa, fy, kolla det här. Och då frågade jag dem som hade delat det, som ju var mina vänner, att varifrån kommer bilden ursprungligen? Det vet inte jag. Det får du kolla upp själv om du är intresserad, sa de glada i hågen. De såg alltså inte sitt eget ansvar i att dela vidare det här. Plus att det tog inte lång tid. Alltså man behövde gräva i den här i en minut, så insåg man ju att allting var ju bara ett påhitt. Mm. Bilden var tagen ifrån, vad heter de? Jingling Brothers, någonting ifrån USA. Och det var ingen tortyr som pågick heller på den här bilden, utan det var något annat skäl, tror jag. Eller så var det tortyr, skitsamma, det hade definitivt inget med Circus Maximum att göra heller. Och Circus Maximum har ju gått in till slut och svarat att ni är hjärtligt välkomna till oss och våran cirkus om ni inte tror att vi sköter våra djur. Och det går också att få tag i deras, de är ju undersökta. Ja, det är hårda regler i Sverige för dem. Jättehårda. Sen kan man tycka si eller så på cirkus, absolut. Men de följer alla regler som finns och man är hjärtligt, men, och det, och grejen att det struntar folk i ändå. Mm. För att då liksom, det går som deras ära för nära att de redan har engagerat sig. Mm. Så att de blir kära att, men det är i alla fall fel att ha djur på men cirkus. Men tänk om det hade varit så. Visst, och så delar man det vidare ändå. Ja. Och
de blir helt chanslösa i Circus Maximum just. Och även hon då som har delat ut det här, satt ihop bilden och texten, det är ju så får man ju inte göra. Nej. Men hon försvarade med att nej men alltså det var bara en bild. Och sen så skrev jag som exempel Circus Maximum. Och såna här, det är så bleh. Ja, men just Facebook är ju ett myller utav låtsas journalistik på det sättet. Ja. Med falska artiklar för folk vill ha uppmärksamhet. Mm. Så hittar de på saker. Ja, och vill man ha uppmärksamhet, då ska man göra just någonting sånt där. Då ska man, alltså djurplågeri och djur, det tycker ju människor väldigt mycket mer synd om än de tycker om synd om människor. Ja, men Linda Nelson minns vi väl, stackars noshörningen. Jag läste, när jag gick psykologi på gymnasiet, så läste jag om att det är Disneys fel att vi har den sympatin med djur i den här, de här generationerna. För innan Disney så lades inte mänskligt värde i djuren. Men sen började Disney göra pratande djur som var tecknade. Jaha. Det kan ligga någonting i det, men det kan inte hela sanningen. Nej, det tror jag inte är hela sanningen, men det är en del av det. Ja. Ja. Det är svårt att inte lägga mänskliga känslor i djurs beteende. Ja, det är jättesvårt. Det är jättesvårt. Särskilt när det är hundarna. Ja, för att du har hundar. Precis. Ja, då. Mm-hmm. Jo, men... Det var på Facebook idag var det någon som la ut en bild på en hund och en katt tecknad. På ena sidan så är en hund och står: jag älskar dig, jag vill göra allt för dig. Jag vill, när du mår dåligt så är jag här för dig. Och det, jag vill inte ha någonting tillbaka, så hunden ser jätteglad ut. Mm. Och så bild på en katt som ser väldigt snorkig ut och säger: klappa mig. Åh, vilka upprörda känslor det blev. Du har aldrig haft en katt, din idiot. Oj, oj, oj. Saker. Ja, för jag tänkte att det var ju sant. Men... Okej. Mm. Ja, men så att... Men källkritik. Källkritik. Är viktigt i allt. Faktiskt. Apropå det här så måste jag bekänna en sak. Jag har gjort det. Jag har fuskat en gång så som en sommar när jag var chefredaktör och insändarredaktör var ledig, och på sommar så är det väldigt lite stilt. Ja, det kan ibland bli lite problem att fylla insändarsidorna, även om det är vissa perioder så är det översvämning och tror folk att de censureras, som de säger. Ja, just det. Hela tiden. Mm. Men det var en sommar så kom det var väldigt tunt. Det kom inte in några insändare, så vet jag ju, det vet man så tidigt, att om det handlar om katter som far illa eller någonting sånt där. Så jag skrev en insändare själv om vår katt som blev överkörd. Jävla griskatten. Nej, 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 den där lilla vita som du, han som tar av. Ja, det är han. Som är... Det blev jättestort, det va? Ja. Och där har vi misstankar om att det var Ragge som snuffade ut honom. Ja, men det var ju... Och det var ju också... Jag tycker inte det. Tycker jag bara var smart av dig. Ja, det där var väl... Det var ju inte... Historien var osann, men det var inte alldeles färskt och det hade hänt. Och jag skrev det under signatur. Men åh fy. Det får man ju inte göra. Det är faktiskt enda... Folk tror... Det finns folk som tror att man alltid gör så. Det har hänt en gång i min karriär att jag har gjort det. Och det var då. Åh, vad fint tycker jag att det var. Exklusivt för oss här. Och vad roligt, ett avslöjande. Men det är ju preskriberat nu liksom. Så ja, det är det. Helt okej. Och när chefredaktören lägger in en egen insändare om en katt för att det behövs lite... Ja, lite fart. Bli en lite maffigare sommartidning. Bra! Jo, och den katten, det måste ju sägas, det var ju väldigt tragiskt. Han blev ju alltså då påkörd utanför ert hem. Ja. Kraschmatt bara, och den bara far vidare. Mm. Och det nej, det var inte roligt. Jo, det var roligt. Det här står ju alltså mamma ute på balkongen och ser... Bredvid står min son som då är så här gammal. Mm. Han ser ju inte det här som händer. Och när katten blir påkörd så skriker ju mamma. Hon uppfinner ju väldigt fina svordomar ibland. Ja. Jävla grisjävel! Ja. Och det, efter det så var min son då alltså helt övertygad om att katten hade blivit påkörd av en gris. Ja. Det var fakta i många år. Mm. Så i Östra Vängåker, då får man akta sig för grisarna som kör bil. Ja.
Det hade du kunnat skrivit in sen också. Ja, men jag hörde inte just det där skriket. Jag brukar inte tycka om sådana här ord. Nej, det... Och vår mamma är väldigt duktig på sådana ord. Hon är jätteduktig på just de annorlunda. Det kan vi ta i något annat program. Ja. Yes. Då får vi sätta åldersgräns på det här. Det får vi göra. Eller lägga sådana här pip genom hela programmet. Vet du några, om du ger exempel på bra journalistik idag? Ja, det kan jag. Alltså jag tycker att faktiskt att Dagens Nyheter har blivit riktigt bra nu igen. Den har haft en dålig period, men de har en ung chefredaktör numera som faktiskt är publicist. De har ju varit utan ett tag, men nu har de det igen. Mm. Ja, det tycker jag är Dagens Nyheter. Mm. Då kan jag inte uttala mig om andra, för jag läser inte så många olika tidningar längre. Nej. Läser du Aftonbladet? Nej. Läser du Expressen? Nej. När jag var liten så köpte du nästan alltid hem Aftonbladet och Expressen. Både Expressen och sådana. Vad har hänt? Ja, det kanske är annorlunda nu, men så jag slutade... Därför att jag tyckte att de gav ingenting. Det var liksom för... Då var ju läget det att nyheterna de hade, om det var några riktiga nyheter, så de kände jag till redan från en massa andra kanaler och sånt. Mm. Och jag tyckte inte att de tillförde någonting. Nej, okej. Okay. Mm. Och dessutom så, under en period så tyckte jag att det var viktigare att läsa många andra tidningar, så han helt enkelt prioriterade bort dem. Läser du Aftonbladet eller Expressen? Jag läser dem på nätet just nu. Mm. Men jag var även pluskund på Aftonbladet ett halvår. Och då fick man ju ladda hem tidningen varje dag, hela tidningen, och läsa. Mm. Och jag säger, man bläddrar bara igenom den. Mm. Man, det är ingenting i den som känns som att det här måste jag läsa. Nej, för jag kollar Aftonbladet ibland. Och jag tror mest att jag gör det för att jag tycker om deras... Nu är jag på mobilen. App heter det inte, utan det är alltså med mobilsidan liksom. Att den är så smidig och snygg och lätt och blövdare. Men jag har slutat med det nu också, för att det är ju... Man liksom gick inte in på några av nyheterna längre. Mm. Jag har det som min öppningssida när jag öppnar min upp till internet. För bara för se rubriker ifall det har hänt någonting i världen. Sen... Ja, precis. Men sen så blir jag oftast arg. Ja, fast jag blir nog arg mycket av hur de är vinklade, de här, alltså skandal, att det är mycket, vad heter det, när man är så här om mordsplats. Ja, men det är rubriksättare. När barn släpades efter bil och så här, att det riktigt ska vara så här smaskigt, sklash. Men rubriksättaren är ju inte samma person som skriver artikeln. Nej, det är det sällan. Nej. Och deras uppgift är ju att få oss att fastna för artikeln. Mm. Ja, dessutom de här Aftonbladet och Expressen, de refererar ganska hårt också, så det är inte säkert att reporten står för det som står. Nej. Det har till och med hänt att de har haft två identiska artiklar med två olika journalister. Och då har det blivit fel. Ja. Med små ändringar i början och slutet. Då blir det som den där gamla historien om när det var ett gäng som skulle inviga en kyrka i, och det var på Gotland eller någon, Öland eller någonting sånt där. Och så fick alla de stora tidningarna dit varsin reporter. Sen så satt de på söp på kvällen före, och sen så bestämde de sig då för att de skulle skriva texten i förväg, och sen sen visade sig att kyrkan brann alltså, men ändå så hade alla tidningarna en artikel om hur gudstjänsten, vad prästen hade predikat om allting. Ja, det har ju faktiskt varit några skandaler om just sånt, recensioner och intervjuer som aldrig, på saker som aldrig har skett. Det är ju jätteroligt. Folk har sålt intervjuer som de har haft med kända folk, och sen har de egentligen aldrig träffat dem. Nej. Ja, men det är alltså en viss typ av tidningar som ägnar sig och sånt. Dagstidningar gör faktiskt inte så. Det här var ju en sån här frilansare, så han sålde ju den här till flera tidningar. Ja, då lurades han till sig. Ja.
Men det är klart att det kan vara frestande för en fattig filastare som inte får någonting sånt. Och om han då kommer på en bra story så han får mycket pengar för. Jag tror han, just när jag tänker på så här, han träffat någon känd person på ett flygplan och lyckats få prata med honom och sätta sig ner och intervjua honom och så, typ Bob Dylan eller någonting sånt som knappt ger intervjuer. Och då så lyckas han sälja det för massor med pengar i hela Norden till stora tidningar. Men har ni sett, har ni följt den här serien Broadchurch? Ja. Ja, det var ju sista avsnittet igår. Har du sett den? Nej, men det är ju Tennant. Ja, David Tennant. Han är ju, han är strålande, naturligtvis. Han är så bra så det är inte klokt. Vilken roll hade han? Han som är han. Chefen. Polis. Ja. Jättebra. Fy vad sjuk han kunde spela. Man blev så orolig. När jag gick längs med gatan så tänkte man, du ramlar allihop. I alla fall, där tycker jag att de hade om journalistik. Om journalisterna där. Det här att liksom hela tiden, alltså att jaga stora nyheter. Att, att vilja ta sig framåt och liksom. Men hur, alltså på. Och det blir ju alltid på, vill man vara först och bäst liksom, vart går gränsen mellan att det är bra journalistik och att man går för långt liksom, att folk blir utsatta och sådär. Och det jag tyckte det var fint, för att ofta så målas upp, om vi återkommer till ordet grisar, så just grisar är fina ju. Att journalister oftast utmålas som ganska, som gamar liksom. Svinniga gamar. Ja, och här fick man liksom se porträttet av någon som kunde ha blivit det, fast han blev inte det. Tur där. Väldigt bra chefredaktör hade han, visst hade han? Hon kvinnan som han jobbade för. Ja, hon var luttrad. Och visst, här har Här går gränsen, hon släpar med alla örat och han fick be om ursäkt. Ja, det är ofta så, alltså de här förlöpningarna som en del, särskilt då de så kallade kvällstidningar, det är de inte längre, men de kallas ju fortfarande Express och Aftonbladet och de här. Det är väldigt, nästan alla de här felaktigheterna som man har gjort på det sättet, de har ju gjorts av såna här väldigt unga människor som verkligen vill visa framfötterna. Och de kräver också av dem som ska visa det och som vill upp. Då får de alltså tillsvidareanställningar istället för de här vikariaten de har och så vidare. Men problemet är ju att att ledningen nästan aldrig stoppar de här. Nej. Eller det kommer inte, de här dåliga artiklarna, om vi kallar dem för det, de kommer aldrig upp till så hög nivå bland beslutsfattarna att de inser att den måste stoppa. Hade de kommit upp till den nivå där besluten borde ha fattats, då hade de inte publicerats. Nej. Men vi har alla de här direktöversatta artiklarna som de har nu i nätvarianten utav Expressen och Aftonbladet. Ja, nu vet jag inte vad det är. Nej, de tar ju artiklar utifrån engelska. Ja, ja. Och så direktöversätter de. De är väldigt dåliga direktöversatta. Som min favorit jag hittade här om veckan. Då det stod den mest krypande saken på länge eller något sånt, och det skrev the most creepy. Fantastiskt. Fick de till krypande. Och det ska otäck betyder ju det. Creepy. Det där måste ju vara ett problem för sig när man då gör upp med tidningar utomlands som att ta deras artiklar. För normalt sett, om man köper varandras artiklar, så gör man ju så, och då vet man ju, köper man från en annan svensk tidning och man vet att kollegan den och den har godkänt den, då litar man ju oftast på att den är okej. Men i andra länder så har de andra regler, så att då kan man inte göra det. Då blir det väldigt svårt om man inte går igenom dem först. Här, om man då går in, nu går jag in på Aftonbladets sida här. Och då ser man, det finns ju flera mindre, men de direkt när det ska stå stort, då, styckmordet, mördaren söks på fängelserna, det är liksom olösta styckmorden. Ja. Här stampar musikern på Christer 47, det är också väldigt viktigt.
mobbad, värsta skolorna, här anmäls mest. Mm. Hälften hoppar av för att de mobbats. Storstjärnans hemlige bror, så lever han. Så är det bild på Jennifer Aniston. Kärlekslöftet i fängelset gjorde hans fru rasande. Superguide till iOS, heter det så? 7. Japp. Alla vi med iPhone så uppdaterade. Mångmiljardärer innan de fyllt 30. Kinesiska mobiler är skräp. Mm. Tusentals drunknade. Men då om man tittar här i början igen. Så står det här lite mindre, så står det ju strider i Nigerias huvudstad. Till exempel. Men det är inte lika viktigt. Och inrikesgrupp tar på sig hackerattacker. Stenabåt brast även i livbåtsövning. Mm. Här stampar musiken på Christer 47. Det är de favorit. Ja, som musiker idag, tror jag. Det är en som inte är alltför känd musiker då. Mm. Som har gått på en person som vi vet åldern på. Ja. Och heter Christer. Ja. Och det är en jätteotäck bild här. Det ser hemskt. Men det är också, man kan känna att, men är det en av de viktigaste sakerna vi måste veta idag? Mm. Liksom i hela Sverige. I don't know. De har lyckats få tag i en bild på det, någonstans ifrån på, från någon övervakningskamera eller något. Ja, precis. Då tycker de att det var ju fäktigt. Mm. Ja, och samtidigt så tycker jag att det är lite jobbigt i mig, för att jag känner att jag blir ju lite nyfiken. Vilken artist är det? Vad är det för artist och vad fasen håller han på med? Kanske varning för starka bilder står det också. Då blir det, lite dubbelt, ska jag gå in och titta? Jag går inte in och titta, för att jag vet att jag inte mår bra av det sen. Jag blir så upprörd så. Av flera skäl. Men sen just det här, strider i Nigerias huvudstad. Den tycker jag inte låter så rolig att gå in på. Jag går hellre in och tittar på stackars Christer 47. Men var såg du den striden? Här uppe står det här. Mm. Strider i Nigerias huvudstad. Regeringstrupper och islamister skjuter på varandra. Nej, det är inte så kul. Men det känns inte riktigt. Och det här, storstjärnans hemlige bror. Så lever han. Jennifer Anistons bror. Om det ens är hennes bror, det behöver ju inte vara det, för att en bild på henne där heller. Men det är väldigt viktigt. Ja, alltså. Det här är lite knepigt, därför att vi vet att just de här tidningarna, jag vet inte hur de gör nu med nätupplagorna och så, säkert hur de får motsvarande sätt. Men de hade alltid 100% i koll på vad som stod på deras löpsida och hur bra det sålde. Ja. Och även om folk tyckte att de fick mycket skit och folk tyckte att så kan man väl inte göra, ni kan väl inte skriva så och så. Så gjorde de det därför att de gick enbart på vad de visste sålde på statistik. Ja. De hade precis stenkoll på varenda löpsida. De är ju regionsanpassade dessutom. Ja. Så det står något om Katrineholm och man bara... Skriver man om oss? Jo. Men just det här att de vet precis vad som säljer. Men det gäller, observera då, att det gäller ju de här kvällstidningarna. Sen när man pratar om medier så blandar folk gärna samman de tidningarna med vanliga morgonpress och så. Vilket man egentligen inte ska göra så. Varför ska man inte göra det då? Därför att man jobbar inte på samma sätt. De här tidningarna, de säljer lösnummer. De måste alltså sälja varje nummer från början. Morgontidningarna säljer på abonnemang. Det betyder att man måste bygga upp ett långsiktigt förtroende. Mm. Ja. Då är jag inne på Katrineholms-Kuriren. Och då kan man ju gå in längre. Men där man ser på sidan man går in. Och först så står det att en man skadade sprängolycka. Och det är ju i Vingåker. Sen är det, så får du klädbudgeten att gå ihop. Sen är det stor annons. Sen är det 1, 2, 3, 4, 5 mindre. Den är säkert inte tillräckligt stor, för den får inte in tillräckligt mycket pengar. Nej, men den täcker nästan hela. Hur många bloggar har de nu? Jag ska kolla här nere sen hur många som syns. Men sen har de också, nu har de ju börjat med en trädgårdsskola. Mm. Och läsarnas höstbilder. De har börjat mycket med att försöka lägga filmer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bloggar.
som är här i alla fall på. Men hur många är aktiva? Det vet, ja, men det ska man väl förutsätta att alla är eftersom de står här. Står inte de senaste igen under vilket datum de skrev dem? Och det är ju Elisabeth Bäck, chefredaktörens blogg. Och hennes, enligt statistiken, hennes blogg är den som får mest tittare på Katrin Holmskrivens hemsida, tror jag, när de kollade upp det senast. Så är det hennes blogg som folk läser mest. Men det ser ut att vara 1, 2, 3, 4, 5, 6 av de här har i alla fall skrivit inlägg. Snart. Titta, nya lekparken invigd också. Men hur ska de göra då för att överleva? Nu är inte det ditt bekymmer, för du är ju inte chefredaktör längre. Nej. Men om du nu så här utanför, du kan ju se lite objektivt på det här. Skulle vi vilja säga, för det första borde de ju... Nej, alltså det finns, det kan jag inte. Problemet är ju att det inte... Jag menar, det här, den frågan som du ställer, den grubblar ju hela... Den grubblar ju alla ledningar och alla andra också på hela medievärlden. Och det är inte bara i Sverige. Nej. Så att hade man svarat på det, då skulle man... Kunna tjäna en hacka. Ja, det är ju stora tidningar utomlands som går omkull. Ja. Och så att jag kan inte svara på vad man ska göra. Men jag tror, det enda jag känner mig ganska övertygad om, det är det att om man struntar i det som tidningarna och journalistiken egentligen är till för ursprungligen, då kommer det att gå då kommer det rasa ännu snabbare. Mm. Jag tror inte folk går på det här med att man ska hålla på och försöka vara veckotidning om man är dagstidning. För det gör veckotidningar mycket bättre. Och dessutom, men så att det går jag inte på. Utan de resurserna måste man ju satsa på att verkligen granska de lokaltidningarna. De ska granska de lokala makthavarna. Och göra det på ett sånt sätt, på hårt, sakligt men hårt. Men det är jag inte vana med i den här, så fort de skriver någonting lite negativt om dem så hugger de ju tillbaka med näbbar och klor allt vad de har här. Det får de väl. Ja, men på fult sätt tycker jag. Och säger, tycker att det är tidningen som gör fel. Ja, ja. Jo, så är det. Men det är ju alltid medias fel, allting som är fel. Men det är jätteskönt. Ja. Jag googlar dig nu. Jaha. Jag får upp dig på Wikipedia. Aha. Wikipedia som är du. Du finns med i hans Wikipedia-inlägg. Ja, vi ska kolla vem du är. Nej, jag tror inte fan det. Det får vi ju se. Christer Wistback. Då vill jag säga först att Wikipedia är liksom vem som helst kan skicka in vad det är. Men sen inte längre. De har, för några år sedan så ändrade de på det. Alla fick göra ändringar hela tiden. I början av det. Ja. Och då märkte de att det funkar inte. Det blir bara massor med falskt. Men så de har alltså redaktörer. Som man måste bli redaktör för att få ändra på i artiklar. Men kanske du kan ju annars berätta här. Vad som är, får du vila halsen lite också. Vad som stämmer och inte stämmer. Eller se bara om något inte stämmer. Christer Wistback alltså. Han har hosta. Har de tagit med där redan? Ja, det har de fått in här. Sen är det en bild på när han hostar. Nej, det är det faktiskt inte. Christer Wistbacka. Det stämmer. Egentligen Christer Henrik Wistbacka. Och så står det med enkel V. Ja, för vi är ju faktiskt fortförda. Måste du gå iväg? Nej, jag trodde du var tvungen att gå och hosta iväg dig någonstans. Född 18 maj 1946 i finländska Österbotten. Ja. Är en finlandssvensk journalist. Det är inte riktigt rätt. Nej. Det är inte riktigt rätt. Nej. Du är väl svensk medborgare? Ja, jo, men finlandssvensk är jag i och för sig, ja. Men inte som journalist. För det finns sådana också. Ja, du är svensk journalist. Förstår. Nu är det så här att, alltså att vår pappa har ju varit sjuk. Ja. Eller är fortfarande lite sjuk. Ja. Så att han har hostat förvånansvärt lite. Ja. Den här, så att du får hosta nu. Om den
Vill du ha vatten? Ja, tack. Då kan du läsa så länge. Då fortsätter jag läsa. Så jag hämtar vatten. Du får läsa högt, överrösta honom. Ja, då är vi fortfarande på samma mening. Som en finlandssvensk journalist som mellan januari 1997 och maj 2011 arbetade som chefredaktör, ansvarig utgivare och ledarskribent på liberala Katrineholmskuriren, då han efterträdde Lorentz Hedman. Sen står det också, han är styrelseledamot i Katrineholmskuriren AB, Eskilstuna Grejs. Det har de inte uppdaterat. Och då är det också Eskilstuna Grejs Tryckeri AB och Mediehuset Sörmland AB. Det var länge sedan. Tidigare har han varit styrelseledamot i bland annat Publicistklubben Mellersta Krets och tidningsutgivarnas Mellersta Krets. Innan han blev journalist arbetade han inom konfektionsindustrin och var fritidspolitiker för Folkpartiet i Katrineholm. Katrineholmskurirens dåvarande chefredaktör Holger Wigert värvade honom 1978 till tidningen där han blev kommunalreporter, politisk redaktör, musikrecensent och krönikör. Sedan mitten av 1970-talet har Christer Wisbacka haft en nära med särskild bekantskap med Göran Persson. Oj, vilken. Det var en konstig. Och när Persson blev uppmärksammad i rikspolitiken skrev Wisbacka mycket om honom och utfrågades av olika medier som en expert på honom. Och så upprepar de sig. Tidigare har Christer Wisbacka varit politiker för Folkpartiet. Det skrev de förut. Dessutom har han medverkat i samhällsprogrammet Studio 1 i Sveriges Radio P1. Han är far till bland andra Jenny Wisbacka som sommaren 2008 tilldelades Povels penna. Yes! Sen har de referenser här då. För det är källkritik på Wikipedia nu för tiden. Så, fall folk skriver saker utan att ha referenser till det, då står det uttryckligen att det här måste vi hitta, du hitta vart du har hittat. Vart du har läst eller hört det och kunna referera till det så att vi kan se källan till vad du har skrivit. Så att här har de då att du är finlandssvensk journalist. Du är från tidningarnas telegrambyrå. Från artikeln Eskilstuna Kuriren från din chefredaktör. Sen har de att du har varit med i Publicistklubben, Svenska Krets och tidningsutgivarnas Svenska Krets. Det är från Personalia på Dagens Nyheter, 1993. Sen är det en artikel Personliga Persson i Expressen, sidan 12, 94-09-02. Yes. Skrivet av Kerstin Mats har de tagit ifrån. Och även Expressen och någon Barbro Dilworth. Och det finns en krok. Dagens Nyheter har de också tagit information för. En krok? Ja. Vad var det de fick ut av det? De fick ut att du varit politiker för Folkpartiet. Från det. Thank you, thank you. Stämde allting? Alltså, ja, i stort sett. Det var okej. Den är inte uppdaterad på ett tag. Nej, det är det inte. Den är inte uppdaterad så jag gick i pension. Nej. Och en annan grej, man får absolut inte skriva om sig själv i de där. Nej. De är inte till för att du ska använda det där som reklam för dig själv. Nej. Det är meningen, säger de. Men det finns ju, det går ju att komma runt det. Med falska konton förstås. Vilken är den värsta nättidning eller nät som finns? Nej, det vet jag egentligen inte. Jag har inte så bra koll på det. Du låter din telefon. Det är nog er mot. Ja, vad roligt. Man måste svara nämligen här live. Vad har du den? Vilken annorlunda. Nej. Jag ska söka, jag ska googla på dig. Ja, det finns.
Jag brukar googla mig själv. Ja, men det gör väl alla. Mm. Det var hon. Ja. Skägget på plats. Det var för det finns ju väldigt många liksom. Datanördarnas näste. Våran podcast finns. Det är ju bra. Ja. Jag känner den här maten nu som vi åt. Den här, jag tog ju en väldigt billig mat. Mm. Och jag undrar en sak, för det var pasta bolognese. Mm. Bolognese. Varför i sån billig pasta bolognese har de alltid stora morotsfyrkanter? För att fylla ut. What? Är det så? Ja. För det är ju inte kul. Nej. De ska inte bort gott. Liksom. Nej. Och de är i vägen. De har inget där att göra. Jag säger gå bort till dem. Skägget på plats på Bevilla Vilja sa jag där. Ja. Jens Vistbacka på YouTube. Ja, men där finns det förstås. Mm-hmm. Vad skönt att du finns. Mm. Ah, annars vet man ju på inte. På nätet alltså finns jag. Exakt. Igen. Och här finns det massa och bilder. Och den andra Jens Vistbacka finns också där. Vi ja. Är ju två. Och, men hallå. Jenny Vistbacka fanns det två i Katrineholm. Hur coolt är det? Fast nu vet jag inte det. Mm. Så vi är bara två i hela världen. Ja, ni, det är väldigt coolt. Ja. Titta Lisa! Då ska jag titta här. Christer Vistbacka, vad du har för bilder. Där, och titta fina bilder. Här sjunger du med mamma Morgan. Det måste ju vara bland det bästa du har gjort. Här är du med i Vila i Frid-ensemblen. Mm. För att komma in på ett tema vi brukar ha teater så har... Exakt, för du har ju varit med i en av mina pjäser. Chippu! Det var spännande. Hur gick det tycker du? Alltså det... Tycker du? Ja. På riktigt? Vadå ja. Sådär? Nej, alltså om premiären hade varit på de sista föreställningarna så hade det varit tyssat. Ja, så brukar det kännas. Så känns det ju. Det sitter ju liksom som en smäck efter några gånger. Åh, oh, här är du också med. Nu måste jag, här kommer dagens tips. Vad heter den? Här där du är... Du medverkar ju i en musikvideo också. 50 år av kärlek. Mm. Ert nobidrag. Jajamän. Då du hade brutit nacken så du hade en så fin... fin... Krage. Just det. 50 år av kärlek. Kolla på den om ni inte har gjort det. Vi kan lägga upp den på våran poddsida. Det gör vi. För det behövs. Med Rodi Ellilä. Han sjunger ruggigt falskt på ett ställe. Men det är okej, vi får säga att det ingår. Det är känslan. Det är känslan som kommer där. Och det är ju Jocke Linge med där. Och Jeff Lindström. Och hej och hå. Ja, det är värt. Det är värt, som vi säger. Mm. Fint. Får jag ringa er många då? Ja, gör det. Vi är tysta så länge. Jag ska leta upp den roligaste rubriken jag har sett i bladet. På nu är det nog om vi är klara nu. För hon är vi är där jättesnart. Mm. Ja, då ringde. Ja, jag är jättesnart då, säger Jenny. Jenny säger att vi är klara jättesnart. Okej. Bra. Mm. Hej. Var hon nöjd med det? Ja. Ja, bra. Vi brukar också ta upp lite film här. Mm. Och då undrar vi, vilken är den senaste film du såg? Ja, nu var det rätt länge sedan jag på bio. Mm. Vilken är den senaste? Men jag kommer inte ihåg. Men den senaste du kommer ihåg att du var på den? Han har aldrig varit. Nej. Så ni är aldrig på film hemma? Jo, men nej, inte film. Men det, så det gör vi. Men de brukar inte bli med så mycket om att komma ihåg. Mm-hmm. Men det är så här att jag börjar titta på en film och sen tycker jag att det är ganska bra det här. Det är skit. Sen när jag kom till film så visst att den här har jag sett förut. Oh, ja, och det vi brukade hyra film rätt ofta förut och det var alltid roligt. För då sa du, har jag sett den här? Frågar du då. Här har vi den roligaste rubriken jag har sett. Aftonbladet som hittar på. Mm. Och jag tycker du kan läsa upp den. Det är en sportrubrik. Skellefteå vann. Trots
sydfolkskrigsattack. Åh shit, ta den en gång till. Underbart. Skellefteå vann trots sydfolkskrigsattack. Ja! Den som gjorde den där rubriken hade säkert jätteroligt. Förmodligen. Precis, och den är ju så bra för den är precis över hela. Och när man hade det som en grej att det skulle vara så snyggt så där som möjligt så han bara... Ja, det är alltid en sån där. Men, alltså, jag tycker det är underbart. Mot alla regler som finns, men just därför så jag tycker också att den är rätt... Och jag känner lite att om jag var rubriksättare så skulle jag sätta en sån där lite för ofta. Så att jag skulle nog inte få behålla jobbet så länge. Det kan jag känna. Mm. Det är inget jobb för mig helt enkelt. Mm. Nej. Det finns en del som har benägenhet att göra så. Alltså, men dessutom det blir väldigt tjatigt i längden. Ja, och sen de här när man ska vitsa till när man har en bokstav inom parentes. Så att det ska bli, man kan tolka det åt ett håll och ett annat och så här. Det är gjort några gånger. Ja. Och chock är något som tycker om att använda. Just ordet chock. Ja, nakenchock var ju, och troschock har ju varit mycket populärt här. Mm. Ja, men chock och kris och så här, de är ju jättebra därför att det är bara några få bokstäver och så att det blir stort om man ska göra en löpsedel. Just det. Bra där. Ja, men du har fortfarande inte kommit på någon film du har sett på bio. Nej, jag har sett... Vi såg ju faktiskt James Bond på bio. Jag tänkte säga James Bond. Skyfall. Då tittar vi på Skyfall, ja. Det är inte så länge sedan. Nej, ett år. Snart. Ja. Ja, men jag skulle precis säga det, för det kommer jag ihåg. Jag tyckte att det var lite konstigt. Den var lite konstig. Ja, den hoppar överallt. De hoppar överallt. Om du ger betyg då, 1-5. Kanske 3-. 3-. De hoppar och har sig. Alltså 4+ av mig. Och 4+ är det. Mm. Och inte med tillägget de hoppar och har sig. Men det gör de. Det gör de. Speciellt på tåget i början. Och på tåget hoppar de och har sig. Bra. TV-serie som du rekommenderar. Eller som du följer nu. Jag har ju följt den här, vad heter den? Broadchurch. Ja. Newsroom, har du tittat på den? Nej. En amerikansk serie där det är någon tv-journalist som bestämmer sig för att berätta sanningen, tror jag. Jaha. En som jag följde rätt ordentligt, då är jag Mad Men. Mad Men, just det. Och vad tyckte du om den då? Den tyckte jag var bra. Mm. Man kände ju, kom på, oj va, visst. Det var ju så på den tiden. Just det, förstås. Ja. Världen var annorlunda. Ja. Okej, och jag måste bara kolla Broadchurch, vad i betyg som serie, helheten liksom. Betyg återigen mellan 1 och 5 eller vad sa du? Fan, ja, jag säger ju 1 och 5, men ja, Jens är lite mera. En del har 1-10, en del har 1-7. Nej, men om vi säger 1-5 då så säger jag nog kanske 4. Oj, vad svårt. Jag vill säga saker om slutet, men det finns ju något som kommer att se på den sen. Och David Tennant, hon tycker ju väldigt mycket om, för han är från Doctor Who. Och vi tyckte om honom som den 10:e doktorn. Yes. Ja, han kommer ju på det. Din mor tyckte att det var ett dåligt slut. Ja. Jag frågade varför, men det kunde hon inte förklara. Nej, jag ska ha en diskussion med henne om det. Hon har lite konstiga idéer ibland om saker. Men hon går ju på känslan mer än själva det faktan. Ja. Men hon trodde att det skulle vara mer raffinerat. Aha. Ja, för att man kan ju tycka både och liksom om det där. För att det känns ju helt trovärdigt. Samtidigt som man är lite van med de här deckaruppläggen i de här alla deckarserier som är. Att man ska plocka ledtrådar på ett helt annat vis. Medan den här är mer att så här skulle du kunna vara, eller kunna vara, smunna vara. Men liksom, du är lika troligt. Ja, men det fanns tillfällen under serien när jag tänkte att det kan ju vara pappan. Eller vem som helst. Vem som helst, sa de. Eller morbrorn, eller kusinen. Ja. Prästen kan någon, prästen, någon som inte har varit med också. Vad sa du? Någon som inte ens varit med. Så jag gått att Kristi slut. Just ja, det är ju frustrerande om något så får man bara inte göra. Vad skulle du säga nu? Han är Doctor Who. Han är ju känd som Doctor Who. Men nu så pratar folk mer om Broadchurch med honom än Doctor Who.
Vad intressant. Men det, han har gjort en fantastisk... Du har ju inte sett den. Men han är ju bra. Men jag väntar på 50-årsjubileumsavsnittet av Dr. Who, för då är han tillbaks. Coolt! Vet du, den där muggen, pappa, har ju jag då här på jobbet. Den är ju min, det förstår man ju eftersom det står Jenny på. Jag tänkte fråga vem du har fått den då. Du får gissa. Nej, det vet jag inte. Jo, då, det är någon som står dig väldigt nära. Ja, det är mor. Nej. Jens. Nej. Marina. Nej. Gissa på dig själv. Nej, det är ifrån din mamma. Jaha. Det var värst. Jag vet. Och jag vet att när jag fick den, då var jag kanske, du vet, 12 år eller något. Och jag tyckte det var den fulaste muggen jag sett. Och du vet, man får den här från sin farmor och bara, åh, verkligen, jättetack. En bild på en naken kvinna med vingar. Och så står det Jenny, den vänliga och snälla. Man bara, tack så jättemycket, farmor. Och sen så liksom, nu är den ju jättehärlig. Mm. Jag skulle bli förkrossad om den gick sönder. Liksom. Då skulle jag ju limma ihop den och ha den i skåpet hemma och så här. Och det var väl ett fint avslut. Ja. Så knöt vi ihop cirkeln på något sätt med din mamma där. Mm. På något fint, tjusigt vis. Klokt och vackert. Fint. Och här kommer då vignettslutet, heter det inte? Ja. Outrot. Ja.